Jag ska ange en andragradsfunktion som beskriver höjden på tunneln. Här, hur den varierar. Jag väljer att göra det här algebraiskt. Den här kurvan, den här då, den går att skriva i faktorform. Och Då ser den ut så här. y är lika med en konstant. Och så sen har jag då det första nollstället. Det är noll här. Så Då blir det x minus noll, alltså x där. Och så blir det en parentes för nästa. Och så vill jag att parentesen här den ska bli noll när x-värdet är 64. Alltså då blir det x minus 64 där. Och halva avståndet här det är ju 32. För det är 32 och 32 det är 64. Så när x värdet är 32 så är höjden 40. Så det där är 32,40. Så för att få fram den här konstanten så sätter jag in x värdet 32 och y värdet 40. Så får jag alltså då 40 är lika med k multiplicerat med 32 parentes 32 minus 64, så. Och så sen så räknar jag ut vad k är. Så k är då lika med kvoten. 40 genom det här då. 32. 32 minus 64. Så, så k, då tar vi och tittar. 40 delat med 32. 32 minus 64. så Det blir alltså då minus 5 128. delar. Så den här funktionen skriven i faktorform ser ut så här då y är lika med minus 5 genom 128 x parentes x minus 64. Sådär. Det där tycker jag är en trevlig formel för den där. I boken så har man inte svarat sådär. Utan det man har gjort är att man har eh, multiplicerat in X. Här. Vi kan se om vi kan få samma svar som dem. Så får jag Y är lika med. Och det här minus då 528 delar. Gånger x gånger x så blir det gånger x i kvadrat. Och så sen har jag det, allt det här multiplicerat med minus 64. Minus minus blir plus. Och så får jag 5 multiplicerat med 64 genom 128 gånger x. Sådär. Och 5 genom 128. Det var ju då får jag i lika med minus 0,0390625 x i kvadrat plus och så får jag 5 gånger 64 genom 128. 2,5. Så där, så svarar boken. Jag tycker det här svaret ser mycket vackrare ut men svarar man så eller svarar man så, det är en smaksak.